När jag kom till tvåan dog jag. I högstadiet hade jag hybris och tur. Jag fick bra betyg och kom in på natur. Jag klarade sedan ettan med bravur. När jag kom till tvåan blev jag sur. Skolbyggnaden kom att uppfattas som en bur. På samma gång öste proven ner som en skur. Min så kallade hjärna tog en flygtur. Simultan låg FN på lur. Proven handlade om inälvorna hos djur. The blobfish är en konstig filur. I högstadiet hade jag hybris och tur. Jag fick bra betyg och kom in på natur. Jag klarade sedan ettan med bravur. När jag kom till tvåan, dog jag.